nu tror ni att jag står och ljuger för er. Jag kan ta ett exempel för er. I vintras så gick vi upp för vägen hem, jag och grannen, och då sa han: Kjell-Åke, sa han. Ja, sa jag. Följ med hem, sa han, och fir nyår. Men snälla du, sa jag, det är ju inte med den Lucia idag, sa jag. Har du så brått, sa han. Det är väl ett bevis på vad lugn i mig, tänker. Men det är inte så. En kompis till mig, han fixar jobb inom radiosporten. Han skulle kommentera hockey. Hur tror ni det gick? Ja, visst, släng domaren av pucken i handen, gick det ju bra. Nu har han pucken i handen. Men sen blev den nersläppt och körde det ihop sig. Nu har det pucken, nu gjorde det mål på andra sidan. Han hann inte med, vet du. Spelare åkte ut på paus, vet du, han fortsatte matchen han. Han kom hem 11:30 på nätterna, kom han hem. Ibland fick han åka tillbaka på söndag och ta tredjeperioden. Han fick börja kommentera schack istället. Ja visst, kungen två steg. Ja men sa det, kungen får bli på två steg, sa det. Han hann inte med första gången. Det är väl ett bevis på vad lugn är med, Pekke. Ja, det här med att ta det lugnt, det är faktiskt ett privilegium. Idag är det så uppdrivet tempo på allt du ska göra. Helst det du gjorde idag skulle du helst ha gjort igår. Visst är det så? Ja, det stämmer. I metbäcken har vi faktiskt tid att ta det lugnt. Hur många av er till exempel som sitter här ikväll har tid att gå ut en vår, sätter under en björk och ser när lövena slår ut? Det är inte alls som har tid med det. Men det har vi i metbäcken. Och vi har tid att fundera på olika saker. Till exempel, jag har en tv hemma. Det trodde ni inte. Jojomensan, jag var och berättade om min tv en gång förut här. När vi var i Säffle, då var det en som sa: den är säkert svartvit. Han är äldre. Det var före innan svartvit kom. Det syns när bara han har grått i den här tvn. Men i varje fall, det var en sån här undervattensfilm. Där kommer en båt att åknas. På kanten på den båten sitter den dyker. Rätt som det är så kastar han sig ur båten baklänges. Varför? Eller som vi säger i metbäcken: höffer. Höffer slänger du sig till båten baklänges. Hela sommaren gick jag och funderade på detta. Höffer slänger du sig till båten baklänges. Hela hösten gick jag och funderade på det. Höffer slänger du sig till båten baklänges. Hela vintern gick jag och funderade på det. Höffer slänger du sig till båten baklänges. Hela våren nu har jag gått och funderat på det. Höffer slänger du sig till båten baklänges. När jag åker hit idag till Kristinehamn, då klickade jag till. Då kom jag på det. Kastar du sig framåt hamnar du i båten. Det har ni aldrig tänkt på. Sånt har vi tid att tänka på i metbäcken. Har ni varit till Stockholm förresten? Är någon som har varit till Stockholm? Men där har du panik. Jag var ner till Stockholm, jag blev så nervös i Ölbåskapis er. Det sprang på gatorna förbi mig där. Biler och hus och överallt, jag började skapa. Rätt som det var fick jag se, där stod en äldre farbror på en liten gräsplätt så här. Han stod så här. Åh, tänkte jag, metbäcking. Nej, sa du, det här är den modernaste som finns nu, sa du. Kallas qigong, sa du, kallas det här. Jag sa, detta är inget modernt. Detta såg jag redan på 60-talet i metbäcken. Morfar trampade ner sig i ett jordgetingbo.
Den kan ofta se den nu på sommaren och när det är mycket byggd där. Myggorna flyger mycket saktare. Ja, det är så. Någon har fått en liten bild tycker jag utav Falmetbäcken då. Det är inte så enkelt då, för det är ju avfolkningsbygd till exempel. Det bor ju inte mycket folk. Nej, jag räknar på det här. Vi bor 0,2 personer per kvadratkilometer. Det är inte mycket. Jag ringer till Sunne, där har vi vårat skattekontor. Så jag ringer till Sunne och frågar dem, hur räknar den egentligen när det är 0,2 personer per kvadratkilometer? Då var det en flicka och svarade med, avrunda till närmsta jämna tal. Det blev ju noll då. Där bodde inga folk i Metbäcken. Därför har jag enkelriktat all utfart och nu så kommer den någon in, kommer det inte ut. Så nu är vi 1,4. Mestadels nya norrmän är det som kommer då. Är det någon norrmän här ikväll? Vad helet. Jag menar, annars har jag trott att fråga var för svår. Men det var ju inte. Nej, det var backa bandet. Ja, men ni har inte samma tempo som vi har i Metbäcken. Ni är mycket mer klämkäck i Norge. Ni är glada hela tiden, liksom. Jada, lirada, jada. Ja, det är så svårt att läsa av en norrman. Det är jättesvårt för oss metbäckinger. Grannmin kom in en dag och sa, Kjell-Åke, sa han, jag är så deprimerad jag då. Svårt att läsa av den människan, menar jag. Nej, men det är faktiskt otrevligt när det är en sån här avfolkningsbygd. Det var ett fotbollslag hemma, Remberg heter det. Jag ringde och frågade tränaren i Remberg, när spelar Remberg hemmamatch? Då svarade han, när har du tid att komma? Det är inte mycket folk. Men hon har fått en liten bild här ute på Metbäcken och det här. Jag tänkte jag skulle ha berättat lite om mig själv och min uppväxt i Metbäcken. Har ni tid förresten? Vad helvet. För det här kommer att ta ett tag då. Jag tänkte jag skulle börja med själva födseln. Och utav min födsel vet jag ingenting. Ingenting vet jag. Det enda jag vet är att jag är fjärde barnet i familjen. Tre syskon kom då. Tre flickor var och så kom jag liksom på sladden. Mamma och pappa slut inte med det här förrän det har en långkalsonger på klästräck. Fjärde barnet i familjen är jag. Pappa var jättenervös när jag skulle bli född. Pappa skakade. Fjärde barnet i familjen skulle komma. Han visste inte vart han skulle ta vägen. Han var så nervös. För han har läst i en tidning. Var fjärde barn som föds i kines. Det har inte varit så lätt i Metbäcken. Den här älven, vi har Viggälven, har hett Gula floden. Den här skitungan, det byggde i Torsby. Lång trång gång. Men det är lite... Jag har faktiskt varit och åkt i den här skitungan. Jag hade med mig Bosse Parnevik, vi var där och körde. Och då sa han så här, Kjell-Åke, sa han. Nu går vi ut hårt, sa han. Och så ökar vi långsamt, sa han. Då är det något vi i Metbäcken kan så här och öka långsamt. Det märks inte när vi ökar. Då känner jag mig stolt. Mellersta syster Mi var med på förlossningen när jag skulle bli född. Det fick vara på den tiden. Och den här barnmorska hos let och drog, vet du. Till slut fick hon fram och vända upp ner. Och så drask hon till mig bakom. Då sa min syster, det gjorde rätt i så.
Vad menar du för något, sa barnmorska. Så, där gjorde du rätt i, sa. Ja, men vad menar du för något, sa. Ja, sa, vad har man där i ni och gör? Snacka om att vara född i uppförbaka. Starten på livet. Jag växte upp i ett fattigt hem, men omgiven av otroligt med kärlek, både utom mor och far. Det funkar, va, Emil? Jag hade inte mycket leksaker när jag var liten, utan pappa hade en järnbit och en fil som gick väldigt lätt. Vi brukade få lån på kvällarna då. Så då har jag kvar om någon vill lån då. Men jag vet, varje kväll vi skulle gå och lägga oss och sova, så satt mamma på sängkanten och så berättade hon en sång för oss. Varje kväll satt och berättade den här sågan. Och jag minns en kväll när mamma satt och berättade den här sågan, så började jag klima i ögonen. Så jag sa, mamma, sa jag, vad är det som klima i ögonen, sa jag. Det är John Blum, så jag låg och sov som i ögonen på det. Det gick 5 minuter, mamma, sa jag, när han är bakom, mamma, sa jag. Jag tror att jag får tänder. Kura gömma brukade vara lek hem när vi var små. Har ni lekt kura gömma? Det var roligt. Då. Nu hade vi inget stort hus. Då var det ett väldigt litet hus. Köket var väldigt litet och trångt då. Pappa brukade säga det är så trångt i köket. Så han fick gå ut när han skulle byta åsikt. Men i varje fall, vi lekte kura gömma en dag där och jag fann mina 2 äldsta syskon, den yngsta totalbort 2. Jag var inne i byrålådor och kik och jag var inne i garderober under sängen och jag var på vind totalbort av 2. Mormor var hem den här kvällen så hon satt framför spisen och gungade i gungstol så här. Och hade en lång kjol på sig som hakade ända ner till gulvet. Vet du, körde fram ett huvud i kjolarna mormor. Sa oj, mormor fes har du aldrig funnit. Det vet jag då, för sen växte jag upp och blev jägare då. Jag brukade ha mormor med mig och rök ut och ev. Sen kom nästa etapp i livet, skolgång. Det trodde ni inte. Jojomensan, även vi medbäckingar har gått i skolan. Jag har till och med läst engelska i skolan. Så jag vet att regnar det väldigt mycket ute, så heter det på engelska, so what. Yeah. Ett annat språk då. Min första skoldag glömmer jag aldrig heller. Jag gick med pappa, jag höll honom i handen och jag grät. Jag sa, pappa, jag vill inte gå i skolan, sa jag. Jo, sa han, du måste gå i skolan. Ja, men pappa, jag vill ju vara hemma hos dig, så jag hjälpte dig att klyva med och sånt. Ja, sa han, men det är lag, sa han på, du måste gå i skolan. Jag sa, hur länge måste jag vara här, sa jag. För det blir 18 år, sa han. Får jag komma hem någon gång, sa jag. Skulle jag få komma hem varje kväll, då gick det ju lite enklare då. Men vilken reklam du körde med på den tiden. Falsk reklam bara. Första klass. Jag skulle börja i första klass. Träbänker. Det är falsk reklam då. Och den här fröken som vi hade då. Jag heter inte Kjell-Åke med E, utan jag heter Kjell-Åke med E i skolan. Kjell-Åke. Så när jag kom dit, Kjell-Åke, sa hon. Ja. Nu ska du få en gåta till mig, sa hon. Ja, sa jag, får höra. Ja, sa hon. Om jag hade, sa hon, 16 kilometer att köra hit, sa hon. Och det tog mig 13 minuter, sa hon. Hur gammal är jag? Jag sa, du är 48 år. Ja, det stämmer, sa hon. Det stämmer, sa hon. Det är precis. Hur kunde du räkna ut det, sa hon? Jag sa, det var ingen sak, sa jag. Jag har en morbror, sa jag, som är 24 år, sa jag. Och han är halvidiot, sa jag.
Och nu var det så när vi gick i skolan uppe i Metbäcken. Eller det för. Sen, vi hade ju väldigt kort och intensiv sommar. Väldigt kort och intensiv sommar har vi i Metbäcken. Så det enda vi fick göra när vi gick i skolan, det var att åka skidor. Varenda dag skulle åka skidor. Jo men det är det. Jag har så kort sommar i Metbäcken så jag har inga trädgårdsmöbler utan jag sitter på sparken den stönare sommaren. Men vi har som övriga Sverige annars fyra årstider har vi. Det är vårvinter, höstvinter, midvinter och nästvinter. Det är väl de fyra årstiderna vi har då. Jag skrev faktiskt en dikt om sommaren i Metbäcken. Skulle jag kunna få läsa den för er? Ja, vad snäll ni är. Jag måste koncentrera mig lite. Han heter, på svenska heter han Sommaren i Metbäcken. Men på dialekt heter han Samorn. Samorn i Metbäcken heter han. Han går så här. Samorn i Metbäcken. Det var den bästa dagen på hela år. Ja. Han är ju inte så lång då, men han berättar ju ungefär hur vi har det då. Men varje dag när vi gick i skolan skulle vi åka skidor. Vi hade sån här eljusslinga, hade vi. Ja, det var det inte egentligen, utan det var ett uthus som stod lite längre bort som hade utlampa som lyst då. Och varje dag vi åkte den här slingan så kom de andra eleverna och gick i mål och sen halvtimme efter kom jag. Så var det varje dag. De andra eleverna kom och gick i mål och sen halvtimme efter kom jag. Så en dag frågade mig fröken, Kjell-Åke? Ja, sa jag. Tycker du inte det är roligt att åka skidor, sa hon. Jo, sa jag, annars höll jag väl inte på så länge. Ja, sa hon, men nu ska vi ta nya gåtor, sa hon. Ja, sa jag, kom igen, sa jag. Om det sitter tre kråkor, sa hon, på telefonledningen hem vid dig, sa hon. Och pappa inte har hagelgevär så och skjuter i kråk. Vad man sitter där kvar? Jag sa, det sitter ingen kvar, sa jag. Denna skjuter ramlar stendö ner, sa jag. De andra två flyger all världens väg, sa jag. Ja, sa jag. Det var ju inte så jag men, sa jag. Utan jag menar att denna skjuter ramlar ner och dör, sa jag. Och de andra två blir sittnas kvar, sa jag. Men tanken, Kjell-Åke, sa jag, var jättefin. Det var en jättefin tank. Ja, sa jag. Men då har jag en gåta till fröken, sa jag. Ja, vad kul, sa hon. Ja, sa jag. Om det står tre kvinnfolk, sa jag. Och har varsin glass. Och den ena slicker på glassen, sa jag. Den andra biter på glassen. Och den tredje suger på glassen, sa jag. Vem utav dem är gift? Tror ni hon funderar? Till slut så sa hon, ja, Kjell-Åke, sa hon, den måste det vara, sa hon, den som suger på glassen, sa hon. Nej, fruken, det är den som har ring på fingern, men tanken var fin, sa jag. Ja, ah, sa hon, nu ska vi prata om något annat, sa hon, nu ska vi ha lite naturkunskap. Kjell-Åke, sa hon. Ja, sa jag. Kan du räkna upp så fem vilda djur som vi har i norra Värmland? Jag sa, det är ingen sak. Jag är född i skogen, sa jag. Ja, men sa hon, räkna upp fem vilda djur som finns i norra Värmland. Ja, sa jag, fyra älger och en hår. Och trodde inte jag kunde upp. Alltså, men nu ska vi prata om det här. Nu ska vi prata om blommor och bin. Totalt ointresserad var jag. Jag satt och tänkte på en räv jag hade under en sten hem. Jag skulle ha med mig mormor dit på kvällen då. Jag matade dagen för matcha på lök då. Så jag visste att den kommer, visste jag. Detta märkte då, för så sa, Kjell-Åke, sa. Ja, sa jag. Du är inte ett dugg intresserad, sa. Nej, sa jag, det är jag inte, sa jag. Har ni så ingen sexualupplysning i Metbäcken, sa hon. Nej, sa jag, vi har lyshojor, sa jag. Det var väl den enda upplysningen vi hade.
Vad är så den vanligaste könssjukdomen i medbäcken? Jag hade inte en aning om en sjukdom överhuvudtaget, ja. Jag tänkte jag får säga något, sitta och bli sig sinne. Så jag sa, tennisarmbåg, sa jag. Men då blev hon sur. Då fick vi straffuppgift att ta reda på vad mycket vi vägde vid födseln. Det är så dumt. Sen när jag kom hem till mamma så frågade hon, vad har ni gjort i skola idag, sa mamma. Ja, sa jag, vad tar du om hur du kom till världen? Jaha, sa mamma, ja, sa jag, Berit på Gästis. Och sa att Störken kom med hem. Conny på Enkull. Han sa han blev köpt på apotek, han. Vad sa du då, sa mamma. Jag sa ingenting, sa jag. Varför sa inte du någonting då? Nej, sa jag visste vi var så fattig så jag var hemgjord. Nästa dag när vi kom till skolan skulle vi redovisa de här födelsevikterna. Det var ju siffrorna så fruktansvärt, vet du. 3814 gram och 3695 gram och 3458 gram. Och när det blev min tur så sa jag, Kjell-Åke, sa. Ja, sa jag. Hur mycket vägde du när du blev född då? Snött 2 kilo, sa jag. Det var inte mycket, sa jag. Så det var inte lite. Ja, men sa, det var inte mycket, sa jag. Så det var inte lite. Ja, men sa, det var inte mycket, sa jag. Sa, det var inte lite, för pappa sa, det var inte meningen att det skulle bli något. Det är inte så dåligt med ett par kilo. Imorgon, sa, ska vi ha vätskrivning i skolan, sa. Och då får ingen utav er vara sjuk, sa. Ingen får vara sjuk, sa. All måste komma hit, sa, och på det här provet vi har imorgon. Det enda som gäller, sa, för att ni ska få vara sjuk, sa, det är ett dödsfall hemma, sa. Eller att ni har 42 graders feber. Men Otto, han var ju specialist på att klara sig ifrån allting. Så han sträckte upp honom, Otto, då är fröken, sa han. Ja, sa Otto, han är det. Ja, och Gillsta, sa han, och var hemma men en sexuellt utmattad, sa han. Men då blev jag sur, så då sa jag till fröken. Nej, sa jag, för då får Otto skriva med vänster hand, sa jag. Någon rättvisa skravar. Och tänker det svenska språket. Svenska språket var som latin för oss ifrån medtecken. Ja, men det är sant. En dag skulle vi göra meningar i skolan, men möjligtvis i. Ordet möjligtvis har jag aldrig hört i medtecken. Det fanns inte. Morfar kunde säga någon gång. Det var något vi skulle göra. Men det här ordet möjligtvis, det fanns inte i medtecken. Men Berit, hon var ju och sträckte upp honom direkt. Ja, sa Berit, får höra, sa. Ja, sa Berit, till helgen, sa. Ska vi möjligtvis till Karlstad, ja, mamma och pappa. Åh, vad duktig det är, sa, vilken fin mening. Conny sträckte upp honom. Ja, sa Conny, får höra. Ja, sa Conny, idag, så han, ska vi möjligtvis ha fläsk och joäppor till medan, sa han. Åh, vad duktig du är, sa, vilka fin mening. Jag tänkte, jag får väl prova och säga något, jag och så jag sträckte på honom. Ja, sa jag, Kjell-Åke, sa. Ja, fröken, sa jag, är en fis blöt, sa jag. Nej, sa jag, det är han inte, sa. Nej, sa jag, då är jag möjligtvis pet ner mig. Nu går jag inte in närmare i detalj på det här då, men jag kan ju tala om jag slutt tidigare den dagen. Ja. Sen körde iväg oss ner till Torsby. Storskolan i Torsby.
Där ska vi ut och praktisera och lära oss ett yrke för livet. Välkomna! Vad trevligt ni kunde komma. Jag trodde inte ni kommer. Men jag har inte kommit så långt. Ska jag ta om ni för att börja? Ja, jag har inte fatt någonting än. Har du för? Men visst är det helhet att få skratt lite grann? Det brukar ju säga så här att jag har skratt för länge livet, har ni hört? Personligen har jag skratt så mycket i mina dagar så jag kunde vara pappa till Fantomen. Säger inte lite då. Storskola heter i Torsby. Där ska vi ut och lära oss ett yrke för livet. Min första praktikplats var brandstation i Torsby. Kom buss nerifrån Metbäcken, gick in på brandstation i Torsby. Inte människa. Totalt tomt. Jag tänkte jag får ställa mig och vänta ett litet tag, så jag ställer mig och väntar lite grann så här. 3-4 timmar eller något. Hade ju inte brått, var ifrån Metbäcken. Rätt som det var började av ingen telefon, så jag tog den här telefonluren och svarade brandstation i Torsby. Det var en farbror i andra, han skrek, det bränner, det bränner, det bränner, skynder och kom. Jag sa, hur ska vi ta oss dit, sa jag. Har ni inte kvar de röda bilarna, sa han. Jo, sa jag, var väl kvar de röda bilarna, sa jag. Men har du försökt, sa jag, släckt halv. Ja, sa han, jag har försökt att släckt halv. Jag sa, har du försökt att släckt med vatten, sa jag. Ja, sa han, jag har försökt att släckt med vatten. Jag sa, det är ingen idé vi kommer, var inga an vi hem, sa jag. Jag fick inte vara kvar det. Nästa dag skulle ha mig på järnbolaget i Torsby. Där kom den äldre farbror innan såg väl jag var praktikant, så han skulle köra med mig. Jag sa, god dag, sa jag. Hej, sa han. Vad får du lov att vara, sa jag, sa artigt, sa han. Ja, sa han. Har ni hålfotsinlägg, sa han, till julgransfötter? Nej, tyvärr, sa jag, för dagen är det slut. Men däremot har vi fått hem nya klackjärn, sa jag, till skitstövlar. Köpte ingenting. Sen började jag på en skoaffär i Torsby. Där tänkte jag, här ska jag göra karriär. Så jag kom dit före personalen på morgonen. Och så gjorde jag reklam på deras glasfönster. Ett stort glasfönster hade. Och så skrev jag reklam. För då tänkte jag, nu blir jag fast anställd. Jag skrev så här att gratis sko till alla som är över 90 som har föräldrar. Men så här.